morgon, god morgon! Alfa har inte åka på den här bussen. Mm. Lutar, sätt ner fötterna, Chloe. Luta dem framåt bara. Så. Frukost serveras snart. Idag är det ridträning. Mm. Är du taggad? Mm. Det är väldigt kallt ute. Mm. Jag är inte taggad på att... Vi stackar lite. Frysa. Man fryser där ute. Då kan man dö. Mm. Och det kommer inte gå i huvudet. Nej. Du var inte ute igår någonting på hela dagen. Det var så kallt. Inge går inte ut. Inge sa jag inte gå ut där. Nej, det var så kallt. Mm. Men nu måste ni slänga i er som så att vi kan åka. Det klockan jättemycket. Ja, jag har jag alltid det. Tugfil. Slut. Så var det lite skönt. Alltså, jag måste ändå säga det igen. Det är underbart att gå utan smink. Tänk om alla kunde bara så här ha en hel vecka utan smink. Nu ska jag dra mig ner till Göteborg för jag ska till Jenny på Citylaser och göra en ansiktsbehandling. Nej, men så saken är att jag gör ganska så ofta, eller typ så här, var sjätte vecka, en ansiktsbehandling där jag först gör en kemisk peeling och sen dermapen. Och det är, alltså min hud, den är så här, desto äldre man blir, desto strävare blir man i ansiktet. Och den här gör att man blir så här len, för den puttar ner med så här fukt. Så det är superbra. Så nu ska jag ner till det. Och byta ut en ansiktsprodukt från henne. Så ni får hänga med på det tänkte jag idag. Så ni får se vad det är. Nej, jag kan inte ha mina uggs på mig. Alltså någon måtta för det bra. Vad ska jag på mig då? Jag kan ta mina sådana. Vad hoppas ni har det bra. Och fortsätt gärna att dela med er av era historier kring vad ni har för erfarenheter kring mobbning. Om ni själva har blivit utsatta. Eller om ni har gått emellan. För jag känner så här, jag vill fylla mina kommentarsfält med kärlek, värme och omsorg. Och det gör ju ni bäst av alla. Mycket bättre än mig själv. Shit, vad tung den här kameran är att hålla. Men vi ses in a while. Puss! Jag kör över vinterpjuxen. snygga bilen! Glöm inte att följa oss på Instagram! Ja, nej, nu åker vi. For real, 9 minus. Så, ändrade planer. Vi ska pina mig med IPL istället. Alltså ni ser, du är bara, du är inte så blek. Jag har ju samma färg som väggen, Jenny. Det är ändå fint att du försöker. Men det är det vi ska fixa nu. Okej. Lite röd som jag. Lite rosig. Mm. Ja, när man jag har folk. Jo, kolla, det blir något flimmer. Undrar vad det är som flimrar. Så jag tycker grönt, och så ljust, och så grönt. Nej men det är konstigt. Ja. Gud vad du ser inte ut som du är där. Nej men jag känner igen. Nej, det ser inte ut som du. Så snyggare i vanliga fall. Kameran ljuger. Ja, du ser dövblek ut i det. Ja, men jag ser ju det. Ja, men du är inte men så du undrar blek. Om det är för att jag har snurrat på vitbalansen. Inte så blek i verkligheten. Ja. För det tycker jag ljuger. Nu ska vi köra igång i alla fall. Vad duktig du är. Mm. Du är mycket duktigare än mig. Det är spännande. Såg det med faktiskt. Ja, nej men det känns så sjukt konstigt. Om ett annat liv typ. Kolla vem som kom hem. Jobbigt läge. Ja, tajma. Jag var riktigt säker. Man kan låna hemligheter för mig. Jag visste bara. Men det är helt okej. Vad gör du, Emma? Jag ska hämta en bil. Jaha. Den kallade person.
Fast jag vill inte starta den nu. Åh nej, varför då? Ska du köra iväg den någonstans? Första skadan nu med. Så jag kan ha en handsbil nästa vecka. Jaha, okej. Okay. Ja. Nu har jag käkat upp min lunch. Har du köpt sushi? Ja, jag vet inte, jag köpte till dig. Jag har precis käkat upp sushi. Nej, som sagt, klippa filmen från igår. För att den måste komma upp idag. För att ja, det har strulat till sig lite med olika samarbeten och sådär. Det är inte den enda kvar. Nej, jag åt upp alla. Och så är jag lite glansig och det är efter den ansiktsbehandlingen. Då ser man lite glansig ut. Fin ju ansiktet, vet du? Ja. Lovely flowers. Okej. Okay. Dags att åka och hämta Hailey. Jag glömde hennes ritbrallor inne. Och hon kommer vara så gnällig idag. Hon hatar kyla. Och så, ja, det är väl som alla barn. Men det byter om när det är lite små. Det är inte helt, det är inte helt skönt. Så att, nej. Nu ska vi åka och hämta henne i alla fall. Hon har slutat skolan nu så jag skynda mig. Men vi ses stallet. Vad gör ni tjejer? Vi har fått en massa roliga saker. Och video kommer om det till nästa vecka. Ja, den kommer nästa vecka. Taggade till 1000. Alltså det här är helt galet. Det är en helt sån här. Ja. Det går inte ut. Nej. Puss då. Vi har fått lite magisk sen. Hejdå! Kommer vi? Ingen fara. Hej allihopa! Nu är vi på flygplatsen och det här är ett avslut för att nästa vlogg som ni kommer se är vi på väg till Stockholm. Chloe, kan du säga? Every day I'm shuffling. Everybody shuffling. Så att nu avslutar vi den här vloggen och snart startar vi den nya vloggen. Ja, för nu är det natt och vi åker i flygplan på natten. Ja, vi måste skynda oss nu. Tja då! The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun.